Lamporna tänds och ta upp, vad heter stolsskydden eller vad det är man säger. Du kan det, Bill. Ja, man fäller upp stolarna, man får inte sitta bakom utan längre. Nu är det bara landning som gäller. Det är alltid då jag är räddast när jag ska landas. Vi landar på startbanan då, eftersom vi tog upp från landningsbanan. Ja, visst. Ja, just det. Precis. Vi ska spela just en passande låt som heter Resa mot okänt mål av herr Håkans. We'll be right back.
Yeah.